biståndspengarna ska räcka till mycket. Det blev storförpackningar. Daffgårds koldolmar, Blåbands potatismos, Abbas fiskbullar, Felix smörgåsgurka och två burkar Findus köttfärssås och Lyckholms lättöl. Vid grönsaksdisken plockade hon till sig tomater, de flygburna förstås. Sallad, kol, lök och paprika, så nu ska de få vitaminer i den familjen. Sen köpte hon frukostmat, hönekaka och Arvids pastej. Jaffa juice och vita bigs, som ungarna gillar. Till söndagmiddag valde hon djupfryst fläskfilé med Fammarps champinjoner och kryddade med kockens paprika. Och frukt till efterrätt, för hon köpte både äpplen, apelsiner och bananer.